Han är bra. Berättar du vad han ska göra för någonting? Jag kan berätta vad Oj. Han ska jobba med vaktel. Oj. Nej, det ska inte alls det. Kokt svensk hummer med majonnäs, pepparrot och tomatbröd. Vet man om den är kall då? Ja, det är den. Kall står det. Det var den kalla. Sen blir det varm då från Albin med stekt hummer med brynt smör, dragon och morot.